Ända sedan Napster egentligen introducerades och det blev möjligt för den stora allmänheten att snabbt och enkelt kunna ladda ner musik via peer-to-peer, så har den här frågan delat internet. Och ett gäng olika lagförslag har kommit genom åren. Det här är ju bara den senaste i en lång rad internationella förslag som just syftar till att försöka stärka upphovsrättsinnehavarnas rättigheter och möjligheter att få betalt för innehåll på nätet när det distribueras. Jag tänkte inte bli särskilt långrandig i mig själv, utan vi ska ägna all vår tid åt ett förhoppningsvis intressant samtal med våra panelister. Och ni får jättegärna komma fram och sätta er allihopa, så ska jag introducera er. Och vi har ju många panelister, vilket också säger en del om den här frågan, att det är många som har intressanta perspektiv och många som vill komma till tals. Medan de sätter sig kan jag passa på att introducera Internetstiftelsen för de av er som till äventyrs inte vet vilka vi är. Vi är en oberoende och allmännyttig privat stiftelse som tar hand om den svenska toppdomänen.se och även toppdomänen.nu. Vi grundades 1997 och använder överskottet från intäkterna från domänaffären till att förbättra internet i Sverige på olika sätt. Möjligheten att anordna den här typen av evenemang här i våra lokaler är ett av de sätten. Men vi har bland annat GoTo10 som är vårt öppna coworking space som finns på plan 1. Ni jättegärna får besöka om ni inte redan har gjort det. Där det är gratis att sitta och jobba och hålla evenemang kring internet eller relaterade frågor. Nu ska jag introducera vår panel. Jag tar och börjar i den ordning jag har skrivit ner här, inte nödvändigtvis den ordning ni sitter. Då har vi Mattias Bjärnemalm, där sitter du. Politisk sakkunnig för digitala frågor i den gröna gruppen i Europaparlamentet. Den enda svensk som har följt arbetet i detalj både i parlamentets arbete med direktivet och i de efterföljande trilogerna där parlamentet och ministerrådet jobbade fram den slutliga texten. Välkommen. Sanna Volk, professor vid juridiska fakulteten, Uppsala universitet och immaterialrättschef vid Sirio advokatbyrå. Lång och gedigen erfarenhet från svensk, europeisk och internationell immaterialrätt som expert, skiljedomare och akademiker. På deltid professor vid juridiska fakulteten och grundare av Institutet för immaterial och marknadsföring och konkurrensrätt, IMK. Det var ett långt namn där på slutet. Ja, jag vet. Ja. Jag använder bara akronymer. IMK. Välkommen. Emanuel Karlsten, journalist, krönikör och programledare. Vad är du programledare för? Ring P1. Ja, välkommen. Elisabeth Widlund Fornelius, vd för Musikförläggarna. Var tog du vägen? Där är du. Sedan 2015. Har förtroendeuppdrag som vice styrelseordförande i STIM och Musiksverige och är styrelseledamot i Bonus Copyright Access. Arbetat med upphovsrättsfrågor inom musik sedan 2010 och dessförinnan bland annat operaproducent och är själv musikutövare inom just opera. Välkommen. Jan Fager, jurist vid TU, tidningsutgivarna. Marknadsjurist med bakgrund inom flera olika intresseorganisationer såsom Sveriges annonsörer och Sveriges marknadsförbund. Välkommen. Och så Annika Bevington, eller Bevington. Bevington, ja. Nordic Legal Counsel vid Google och tidigare jurist inom 10 år i musikindustrin på rättighetssidan, innehavarsidan. Välkommen du också. Så som ni ser så har vi en något blandad panel med både sådana som man får förmoda är här för att försvara den artikel 11 och artikel 13 och några som kanske kan förväntas ha ett lite annorlunda perspektiv. Vi kommer att försöka, det har blivit lite rörigt i medierna kring de här frågorna och vi ska försöka bena ut några av de här rörigheterna och jag själv hoppas också kunna lära mig både ett och annat av det här seminariet. Men för att inleda så tänkte jag säga att det vi diskuterar här idag det är artikel 11 som populärt och populistiskt kallas för länkskatten, alltså ett sätt att få betalt för fotografer till exempel som får sina bilder använda på tidningars hemsidor på internet. Väldigt, väldigt kort och enkelt förklarat. Och artikel 13 som nu bara nu bytte namn till artikel 17 om jag förstod det rätt, men vi kallar den fortfarande för artikel 13 för att hålla det enkelt, som handlar om att innehållsplattformar på internet ska bli skyldiga att teckna licens med upphovsrättsinnehavare och eventuellt då betala böter om de inte lyckas eller på annat sätt se till att de som får sitt material spritt på till exempel YouTube, Facebook och andra plattformar får betalt för det som populistiskt då kallas för censurlagen eller uppladdningsfiltret. Vi kommer säkert att återkomma till båda de här formuleringarna skulle jag tro. För att komma igång med det här så tänkte jag till panelisterna säga att det ligger två stycken handmikrofoner där på borden som ni får samsas om. Så det är bara jag som får mygga idag.
För att komma igång så tänkte jag att vi kanske skulle ta och börja lite från höger till vänster, tar vi då. Och så frågar jag bara, om vi väldigt, väldigt kort får säga, vad är din ingång till det här direktivet och vad är det viktigaste som den här publiken bör ta med sig när de går hem härifrån idag? Som de, ett missförstånd, någonting som du kanske vill berätta eller din organisation vill att vi ska förstå. Vår ingång då, som vi som musikförläggare, vi representerar musikförlag och musikförlagen i sin tur sluter ju avtal med musikskapare som låtskrivare, textförfattare, kompositörer. Vår ingång är att det måste bli en mer rättvist balanserad marknad. Vi har haft väldigt, väldigt stora svårigheter att sluta skäliga avtal med innehållsplattformar under lång tid. Och vi behöver lagstiftning som ger oss rätten att ingå skäliga avtal. Så det är det absolut viktigaste för oss med direktivet. Men det finns många delar i direktivet som är viktiga för oss förutom artikel 13. Vi ska ju prata om specifikt om 11.13 idag, men det finns andra bitar också som vi ser väldigt mycket fram emot att få hjälp av när de väl kommer på plats. Mm, tack, då kan du fortsätta, Mattias. Ja, hej, Mattias Bjernemalm, kallas MAB för det mycket kortare och har alltså jobbat med den här frågan sen innan den kom i Europaparlamentet. Och jag tror den viktigaste lärdomen här är att om man tittar på det som kommissionens ordförande Jean-Claude Juncker sa när han presenterade idén om att reformera upphovsrätten, att vi skulle bryta ner nationella silos och få en enhetlig upphovsrätt i Europa, så misslyckades han för 2,5 år sedan när förslaget lades fram. Det blev ett direktiv, det blev ingen förordning. All ambition av att harmonisera upphovsrätten fullt ut i Europa ströks alltså redan innan man ens hade börjat. Och istället fick vi ett direktiv som hoppar ner ett par olika detaljer här och där och försöker lösa enskilda småproblem istället för att lösa den stora frågan om en europeisk harmoniserad upphovsrätt. Så redan från starten var det ett misslyckande och sedan dess har allting i princip överskuggats av konflikterna kring artikel 11 och 13, vilket gjort att de andra delarna som på många sätt är viktiga inte fått tillräckligt mycket diskussion och tankeverksamhet, utan allting har handlat om två väldigt kontroversiella artiklar som skapat en väldigt polariserad diskussion. Ja, artikel 11 kanske är viktigast då, alltså det vill säga länkskatt kallar du, utgivarrätt kallar jag, eftersom det är det enda som det inte är en skatt på länkar, eftersom länkar är undantag. Den är viktig tror jag för att skapa en basplatta i syfte att kunna fördela intäkter och en bättre balans på nätet när det gäller att få betalt för dem, eller de som producerar innehåll också ska kunna få betalt för det användandet. Det är det viktigaste. Ja, jag tänkte börja med att berätta bara lite om Googles mission statement. Googles mission statement är att organisera all världens information och göra den tillgänglig och användbar för alla. Och det här är någonting som genomsyrar precis allting vi gör på Google. Alla våra produkter har det här som mål och sikte att helt enkelt få ut information till alla människor. De här förslagen, artikel 11 och artikel 13, har båda extremt långtgående konsekvenser för exakt det. Det innebär en enorm censur med största sannolikhet. Och censur är någonting som Google förstås arbetar emot, därför att man vill så långt som möjligt kunna säkerställa att till exempel i sökmotorn, att det ni finner på sökmotorn är precis det som också finns på internet. Därför så har Google också tagit fram en transparency report som finns tillgänglig online om ni söker, där man helt enkelt listar allting som har tagits bort från Googles tjänster från början helt enkelt. Därför att det ska aldrig bli glömt. Det ska alltid finnas att det här har funnits på internet, men olika regimer runt om i världen har begärt det borttaget av olika anledningar och sådana saker. Så att vi försöker vara väldigt transparenta med exakt allting som pågår på internet. Och det här är vår största fråga och den är extremt viktig. Och jag tycker att det är oroväckande att det finns så lite kunskap om hur internet fungerar. Och frågan är om de konsekvenserna är verkligen de man hade tänkt från början.
Sanna Wolk heter jag då, och min ingångspunkt, ska jag säga, inte utgångspunkt utan ingång i det här, det är att jag håller på att arbeta just med upphovsrätt och den tekniska utvecklingen sedan 1995. Så jag har varit med i ett antal lagförslag genom åren och både också arbetat med lagstiftning i Sverige och hur den utarbetas. Och min utgångspunkt har alltid varit att vi måste ha ett balanserat system oavsett om det gäller upphovsrätt eller någon annan immaterialrätt. Och att man då i det här fallet ska ta hänsyn till vad internetföretagen vill, vad samhället i stort vill, vad upphovsmännen vill och också vad de enskilda vill. Så det är alltså fyra olika pelare som ska faktiskt samsas. Och det tycker jag försvinner väldigt, väldigt ofta i den här debatten. Man står på den ena sidan eller den andra och så är det mycket uppe på barrikaderna. Och sen lite snack däremellan. Och det tycker jag är fel. Emanuel Karlsson heter jag då. Och jag är journalist och därför så är det inte helt självklart heller för mig att vara med i en panel och man diskuterar de här sakerna. För att jag vill ju bevaka. Men samtidigt så har min ingång ju varit att den här märkliga länkskatten som det liksom pratades om och som man kände var så otroligt bizarr att den aldrig skulle nå hela vägen fram, helt plötsligt liksom stod på tröskeln till att bli en verklighet här i vad var det, maj, juni någon gång, när jag då snubblade över igen och förstod hur nära det var. Och då så blev det, kände jag någon slags plikt utifrån då, en slags journalistisk plikt att försöka lyfta upp det för att vi behöver prata om det åtminstone. Alltså det minsta vi behöver göra är förstå vad är det vi har gett oss in på här och vad är det här får för betydelse för samhället och för debatten och så vidare. Så min på något sätt käpphäst här har ju varit det att vi behöver prata om det mer för att veta vad vi faktiskt har beslut om. Och att det som är kanske mest problematiskt när jag försöker fördjupa mig i det här som verkligen inte är en expert, i skillnad från många av er här då, är ju det principiella att staten i det här fallet då lägger ett väldigt stor, stark skyldighet på plattformar. Att det är de som får bära straffet för vad deras användare gör. Och vad det i så fall innebär, alltså det har vi egentligen inte sett någonsin hända. Det är klart att det funnits företag som har fått straffansvar, så att säga, typ hyresvärdar som har ansvar för koppleriverksamhet i huset och sådär. Men just när det gäller yttrandefrihet, att det är en plattform som är ansvarig för vad deras användare att göra och ska se till att det stoppas innan de gör själva brottet, så att säga. Det har vi inte varit med om tidigare. Och då behöver vi liksom fundera, vad kan det få för konsekvenser? Det handlar liksom inte om att man inte vill att de som har upphovsrätt inte ska få pengar. Det tror jag inte, eller väldigt få, kanske Pratpartiet inte vill, jag vet inte. Men för mig handlar det verkligen inte om några av de sakerna. Utan att vi ska vara med på vad är det för principer som vi godkänner här. Och vad får det i så fall för konsekvenser? Det är min ingång. Tack. Nu vet vi var ni kommer ifrån, höll jag på att säga. Men jag tänkte den som har varit med och tagit fram förslaget, eller som har jobbat, den enda svenska som har jobbat med det här förslaget från EU-parlamentet. Hur skulle du beskriva den här processen? För att det som Emanuel nu beskriver, det är ju att många verkar ha blivit tagna på sängen av att det här förslaget faktiskt har blivit har kommit så långt som det har kommit. Kan du beskriva lite för oss, hur har processen sett ut inifrån? Ja, jobbat med att ta fram det har ju inte, för det görs ju av kommissionen. Och det här har följt egentligen de vanliga procedurerna för hur lagförslag kommer fram. Kommissionen lägger en idé om vad de vill, eller en kommunikation om vad de vill lägga för förslag. Parlamentet låtsas springa före genom att göra en utvärdering av ett tidigare direktiv. Och sen så lägger kommissionen ett förslag som tar mer eller mindre hänsyn till vad parlamentet tyckte i sin utvärdering. Och det här kom ju för 2,5 år sedan och sen så har det stötts och blötts. Så att egentligen så är det inget konstigt i hur det tagits fram. Det har inte liksom skett i det dolda. Det är bara det att av tradition så bevakar de flesta medlemsländers medier EU-beslut väldigt, väldigt dåligt. Det är först när det kommer till avgörande beslut i parlamentet eller rådet som man egentligen börjar skriva om det i någon större skala. Så att vi fick ju upp ögonen för det här i somras förra året när parlamentet röstade första gången. Och sen så skrevs det lite i september när parlamentet röstade andra gången, och sen så skrivs det nu då när rådet hade sitt avgörande och nu när parlamentet har sin omröstning nästa vecka. Så att det dök upp väldigt sent, det är absolut inget unikt för just det här fallet. Sen finns det en del märkligheter med det, till exempel att det tog lite längre tid för att parlamentet bytte ansvarig föredragande och att det helt plötsligt ändrade parlamentets inriktning totalt. Men just bevakningen av det här tycker jag har skett ungefär lika dåligt som all annan EU-lagstiftning. Det kan jag säga med viss bitterhet som jag var där nere.
Ja, och skulle du säga att förslaget så som det ligger nu, hur stor är chansen att det faktiskt kommer att gå igenom, att det antas av parlamentet? Din bästa gissning. Du menar risken? Ja, eller chansen, beroende på hur man ser. Ja, jag skulle säga att risken är stor. Det är väldigt sällan som förslag, när de kommer tillbaka från trilogförhandlingar, ändras i parlamentet. Det är alltså en försvinnande bråkdel av alla förslag som det händer i. Det är en rutinprocess att klubba igenom det som kommer från trilogerna. Så att det är väldigt sällsynt att det händer. Dock så är upphovsrättsfrågor väldigt ofta undantag i hur saker och ting sker i Europaparlamentet. Just för att det är en sån väldigt tydlig konfliktlinje som går inom de olika partigrupperna. Så att de flesta partigrupper är splittrade i den här frågan. Det finns ingen tydlig så här, höger- och vänstersyn på upphovsrätten, utan det går tvärs igenom. Och tittar man på andra tidigare fall där upphovsrätt varit på bordet som är ACTA, så var det ett av de första tillfällena där parlamentet sa nej till ett internationellt handelsavtal. Så att det har hänt för just upphovsrättsfrågor att parlamentet gör oväntade saker. Men det vanliga vore att det bara klubbades utan minsta lilla uppmärksamhet. Men det kan man ju se på att det är över 100 parlamentariker som redan lagt in yrkan om att stryka artikel 11 och 13, att så kommer inte ske. Det kommer bli en större debatt än vad som vanligtvis sker. Frågan är om det räcker tillräckligt långt för att faktiskt ta bort 11 och 13. Och det vet vi först nästa vecka. Jag tänkte vi skulle ta och bryta ner då artikel 13. Det finns ju flera delar i artikel 13 som är kontroversiella. Men jag tänkte ställa en fråga till Elisabeth. Jag läste en artikel du har skrivit och skriver du så här: varför ska vissa tjänster som sprider musik, exempelvis YouTube, inte vara upphovsrättsligt ansvariga medan andra som Spotify förhandlar om licenser och delar med sig av sina intäkter? Vad menar du? Är YouTube friåkare? Nej, men det här missförhållandet, det beror på att YouTube ju hävdar att det är bara förekommer användargenererat material och det ska inte ersättas. Att man inte är upphovsrättsligt ansvarig för det material som sprids i tjänsten. Så, och det fungerar ju inte alls på samma sätt på Spotify, utan Spotify har ju haft licens från första början i princip och innehåller ju inte heller användaruppladdat material. Och det här grundar sig i väldigt gammal lagstiftning som kallas för Safe Harbor från 2001, där plattformar som innehåller användargenererat material inte är upphovsrättsligt ansvariga. Så vi har ju dragits med den problematiken väldigt länge, även om nu står det specifikt YouTube här i artikeln, och det är bara ett exempel. Idag har ju STIM, som representerar musikförläggarnas och musikskaparnas rättigheter, har ju avtal med YouTube, och avtalen blir bättre och bättre. Så det ska man verkligen ha med sig, att marknaden börjar ju fungera bättre och bättre. Men marknaden är också, den är inte helt ny, alltså marknaden är äldre än vad avtalen är. Så det tog ganska lång tid innan vi fick till som vi anser är liksom skäliga avtal. Men Annika, du har en mikrofon där. Det här avtalet som då Google via YouTube har slutit med STIM och andra licensinnehavare, är det ett frivilligt avtal? Är det bara för att ni är goda och snälla, eller varför har det avtalet kommit till stånd? Det är faktiskt för att vi är goda och snälla. Du håller med om Elisabeths bild att enligt Safe Harbor så skulle ni inte behöva betala någonting alls? Ja, absolut. Eftersom att man under e-handelsdirektivet som en plattform inte kan kontrollera allt innehåll på plattformen, så har man heller inte ansvar. Däremot så har man ett stort ansvar att om man blir notifierad av det här otillåtna innehållet, då måste man göra någonting åt det. Så om jag laddar upp någonting som någon annan anser är upphovsrättsligt skyddat, så hör de av sig till er och då ska ni, nu pratar jag om dig personligen som sitter och granskar alla YouTube-videos naturligtvis, men då ska YouTube då granska och kolla om det här stämmer. Ja, och helt enkelt ta ner det. Och det är ett system som är fungerande idag. Okej, nu måste jag låta Mattias komma in som har räckt upp handen tre gånger. Ger du micken till honom? Tack. Ja, e-handelsdirektivet är från 2001-2001. Google är inte alls goda. De gör det för att de vill kunna behålla materialet, för att annars måste de plocka ner det. Så att de gör det för att de vill tjäna pengar på att titta och är där. Och nej, filtret funkar inte, för det är redan idag enorma mängder felaktigheter i det. Och problemet är att saker tas ner och sen måste den som lagt upp någonting kämpa för att få sitt lagliga material att faktiskt komma upp på Google igen. Googles filter plockar bort mer än bara det olagliga materialet. Då tar vi Elisabeth först och sen Sanna. Jo, bara för att förstå, i vår värld så är, alltså vi har ju väldigt stora mängder rättigheter som vi licensierar. STIM har ju 90 000 anslutna och de genererar väldigt många verk var och en.
Inte alla förstås, men många av dem. Och vi ingår ju oftast kollektiva licenser, så du får licens, du får använda allt det här materialet, och STIM representerar också alltså världens material i och med att man har avtal med andra liknande sällskap i massor av länder. Så det är vår, liksom, det är vårt bästa, alltså att man ingår ett avtal och får licens och sen så får man använda materialet. Vårt bästa är absolut inte att man måste som rättighetshavare gå och hela tiden säga till och be tjänsten att ta bort. Utan vi vill sprida materialet, vi vill att det ska komma ut, vi vill att användarna ska kunna använda musik i allra högsta grad. Men att det ska också självklart finnas en ersättning med bilden. Sanna? Nej, jag tyckte väl bara säga att nu kommer vi ju snabbt in i det här. Ja, men det är, eller det var, eller det kommer att bli och sånt där. Men så glömmer vi bort hela tiden. Men vad handlar det här egentligen om? Och det handlar ju om pengar. Hur ska man fördela pengar? Kan man göra det på bra system? Upphovsmännen vill komma ut. Google vill göra sin mission. Någon annan vill ha yttrandefriheten. Men det finns ju ingenting som säger att det måste vara Google som värnar yttrandefriheten. Eller det måste vara STIM som ser till att vi musikerna får betalt. Nu har ni ju avtal med de flesta musikerna och sådär. Men det finns ju ingenting som säger det. Och det är det som jag blir rätt så störd hela tiden på. Att den här diskussionen. Och så går man tillbaka i sig för att säga okej, nu har vi någonting. Kan vi lösa det här tillsammans? Nej, kanske man inte kan göra det på bästa sätt. Men vi kan för att börja diskutera. Vad är det som är bra i det här? Vad är det dåligt? Och vad kan man förändra? Tillsammans igen. Och där har vi, och det är nu när vi pratar om artikel 13. Ja, men då glömmer vi hela tiden första stycket i artikel 13. Eller om döpt nu till 17. Ja, det ska ju gå ingås licenser. Funkar inte licenser? Ja, då är förslaget att man ska ha filtrering. Sen om andra skäl är mot filtrerings utformningen så som den är, men det har ingenting med hur man har gjort i lagstiftningen på det här sättet och den liksom steg ett och steg två. Men det glöms ju helt enkelt att första steget är att vi ska in och förhandla. Okej, okay, kort replik Mattias. Ja, i den nuvarande versionen så är det steg två. Det nya steg ett är att man använder lägger upp ett material och begår plattformen ett intrång. Sen steg två är för att slippa ansvar för det intrånget så måste de ha en licens. Så att man har ändrat igen. Alltså mikrofon behövs annars så hörs inte ut alltså på internet. Det där är bara en förtydligande om vad gällande rätt är. Lägger du upp någonting olagligt, är det olagligt oavsett när och var det är gjort? Liksom. När det gäller communication to the public så är EU-domstolen lite oklar i sina utlåtande hittills. Men det som läggs i den här texten är att när det läggs upp så begår plattformen ett separat brott skilt från användarens brott att ladda upp det. Och enligt EU-kommissionen så är det här en ganska stor ändring från nuvarande EU-rätt. Så att din tolkning och kommissionens tolkning är olika på det området. Och jag är beredd att tro på juristerna i EU-kommissionen som säger att det här är en förändring. Att specifikt säga att plattformen begår communication to the public, som alltså är ett intrång i upphovsrätten, när en användare lägger upp någonting. Det har inte EU-domstolen sagt att så alltid är fallet. Men i och med den här lagstiftningen så blir så alltid fallet. Och det är en förändring i rådande lag. Ja. Annika? Ja, och det är absolut en jättestor förändring. Eftersom att man tidigare inte har varit ansvarig för det som användaren lägger upp, precis som du säger. Men sen så måste jag bara säga att du säger att Content ID är ett filter som tar bort mer än vad man ska göra. Och det tycker jag är lite intressant att du säger, eftersom att Content ID är ju alltså Google eller YouTubes filtersystem. Det är en produktutveckling som har kostat YouTube över 100 miljarder dollar att ta fram. Så det är inte bara någon enkel grej som ett företag kan ta fram hur som helst. Och det har man helt enkelt tagit fram. Så har man ingått licenser med alla rättighetshavare, skivbolag, filmbolag, som helt enkelt skickar in referensfiler av sina inspelningar. Som det här Content ID, inom en sekund så har man hittat det här. Och då har alltid upphovsrättsinnehavarna tre val. Man kan välja att monetize, att man som rättighetsinnehavare får pengarna, inte användaren som har laddat upp det. Eller så kan man välja att blocka helt. Det är då man ser den här snea munnen som ni säkert har sett allihopa. Eller så kan man välja att göra ingenting. Och det är ett system som helt enkelt baseras på referensfiler. Men då menar du att det tar bort mer, för det kan även ta bort undantag under upphovsrätten på det sätt som satir och... Jag tänker vi behöver inte grotta ner oss alldeles för mycket i detaljerna kring exakt hur just YouTubes filter fungerar. Men annars så är ju Content ID helt enkelt ett sätt
att just identifiera inspelningar och sådana saker som ägs av rättighetshavare, och att de får pengar för user-generated content. Och YouTube har ju betalat ut över 3 miljarder dollar till upphovsrättsinnehavare för user-generated content. Och det verkar som att i debatten, som till exempel du sa att man inte betalar för det, det stämmer ju inte. Utan det här är ett jättebra sätt för alla. Win-win. Alla får betalt för user-generated content. På piratsidor så finns ju inte den möjligheten. Vi lämnar artikel 13 en sekund bara och ger oss in till artikel 11 istället. Emanuel, en fråga till dig. Du är ju journalist. Det måste ju hända då och då att någon sprider en text på internet som du har skrivit utan att du får betalt. Är det inte bra att du ska få betalt varje gång någon sprider en text av dig? Jo, som sagt, det är ju inte upphovsrätts, liksom, eller pengarna som är problemet här. Alltså att upphovsrättshavare ska få betalt för sitt arbete. Det är det minsta problemet här. Jag tror att det är som sagt väldigt få som har någonting att säga om det, utan det är ju just, alltså det är en sak, alltså som vi pratade här nu inledningsvis, det är ju så som man tänker att marknaden ska fungera, och den kanske inte har fungerat lika bra som man hade hoppats. Det har tagit längre tid att komma till plats med olika avtal och så vidare, men det ligger ju egentligen i marknadens intresse också att på något sätt anpassa sig och hitta någon slags harmonisering där. Det som är skillnaden nu är ju att staten går in och försöker forcera fram någonting här, och jag menar, det som du har en invändning kring här, det är ju det som är själva kärnan i det. Alltså allt det andra, att upphovsrättshavare ska få betalt, det är ju liksom en no-brainer, tror jag, för samtliga inblandade. Det är just de här sakerna som du har problem med. Som, jag menar, vi har inte tid att prata om det. Hur många dagar har vi? Vi har liksom 3 dagar kvar innan det ska tas beslut om. Så det är för sent att sitta och diskutera om det. Det är ju just det, hur det ska gå till, hur det här, så att säga, funktionen som vi då har benämnt filter, för att det är liksom det enda rimliga att på något sätt greppa efter. Alltså hur ska det gå till att om Content ID som har kostat 100 miljoner dollar att göra, hur ska liksom det här nya filtret förstå vad som är ett undantag för parodi, för vad som är ett undantag för kritik? Alltså det är ju det som är problemet. Strunta i alla de andra grejerna. De är självklara för alla inblandade. Det är ju just implementeringen som är grejen. Vad säger du om det, Sanna? Ja, först har vi varit och blandat redan artikel 11 och 13. Och det är det som är också det här problemet, att vi blandar hela tiden. Att vi plockar lite från artikel 11 och ibland artikel 13, och så får vi ihop vår syn, om man säger så. Om vi går först bara tillbaka till artikel 11 som vi pratade om, som inte vi har belyst så mycket, som är en jätteviktig, som är verkligen, som jag nämnde, varken skatt eller har någonting med länkar att göra i sig, utan det är att när man refererar, alltså ett referat, ett visst antal meningar som är syns på till exempel Google sökmotor och liknande. Vi pratar om att när man söker till exempel på Google på nyheter, så dyker inte bara rubriken upp, utan även bilden och kanske ingressen eller lite mer. Ja. Och det är det som är frågan, att man ska betala eller inte för. Själva länken betalar man aldrig för, och där har ju, när vi tittar på länkar, så har vi haft en utveckling i EU som gör det väldigt enkelt att länka, och att man får länka på ett väldigt, väldigt bra sätt. Det är ju bättre att länka nu för tiden än att ladda upp någonting. Det är ju fullt lagligt så länge det är lagligt material. Så det är liksom det, och det är därför jag blir i alla fall irriterad när man börjar blanda in det, att ja, men nu är länkskatt. Ja, men gud, det är ingen länkskatt. Det är det bästa som har hänt i upphovsrättens utveckling för de som gillar, om man säger så, kopiera eller sprida upphovsrättens material utan att behöva fråga alla. Det är att det blir tillåtet att faktiskt länka till upphovsrättsmaterial. Om vi tar och ger micken till Jan då. Kan du förstå varför man kallar det för länkskatt, eller är det bara ett förkastligt hittepåord som borde kastas i papperskorgen? Nej, men det har väl hängt kvar sedan början, men det leder ju tankarna fel, tycker jag. Och det är ett problem. Precis som Sanna säger, att det är ju precis det inte är. Så länkskatten, eller om vi slutar kalla det för länkskatten då, vi säger artikel 11. Är detta lösningen på journalistikens problem i Europa? Kan vi se fram emot en ny gyllene tidsålder för granskande journalistik, och tidningar kommer att florera i all framtid? Nej, det tror jag inte, men det är en förutsättning. Det skapar en grund och en förutsättning för att ha ett mer hållbart system och en mer jämn marknad, eller en bättre marknad. Google har ju, förlåt, fortsätt. Ja. Sen är det inte lösningen på alla problem, absolut inte. Men grundtanken är ju att man ska få betalt när någon kapitaliserar på mitt innehåll, så ska jag också ta del av de intäkterna. Precis som Sanna säger också, eller, att
det är ju inte länkarna, det är inte delandet, det är ju absolut, det kommer ju vara fritt. Utan det är när jag oschysst använder, det vill säga får läsaren att stanna kvar på Google eller Facebook eller vad det är, utan att besöka källan. Det är ju det som man egentligen vill komma bort. Jag skulle vilja bara ner bara en stund i det här, för att Google har ju gjort en sorts mardrömssida där de visar hur det kommer att se ut om de tar bort allt material och bara behåller länkar. Är det den framtiden vi har att vänta oss, tror du, eller är det bara en sorts skrämselskott? Jag tror inte det kommer att se det. Alltså det som är grejen också, att man säger att på tisdag när direktivet antas eller inte antas, så har vi då en tvåårsperiod. Direktivet svarar inte på alla frågor och det kan det inte göra. Det kan inte lagstiftningen så småningom heller, den nationella lagstiftningen. Men vad de här två åren ska användas till, det är ju som vi har varit inne på, det är ju förhandling och mötas i syfte att de här fyra pelarna eller fyra grupperna som är inblandade i dagens verklighet ska få så bra lösning som möjligt. Men marknaden har ju inte förmått att lösa det, och då måste EU i det här fallet gå in och stötta. Och då anser jag eller vi att vi har fått ett tillräckligt bra stöttning i form av det här direktivet. Alla har inte fått allt. Ingen har fått inget, håller jag på att säga, men alla har fått något. Och det är tillräckligt bra att gå vidare, att tillsammans hitta en fungerande lösning, och det tycker jag är det viktigaste. En återkommande kritik mot hur artikel 11 är utformat, eller kanske snarare hur utgivarnas sida ser på det, är att ni delar ju frikostigt mer av materialet som Google och andra sökmotorer ska vi säga använder sig av. Om man går in på några av de största svenska dagstidningarna så är innehållet det metataggat för att göra det så lätt som möjligt för Google att indexera det. Kan man kombinera det beteendet med att å andra sidan säga att här är allt vårt material, men om ni använder det måste ni betala? Ja. Okej, okay. Tack. Bra. Väldigt kort och bra svar. Fantastiskt. Mattias har viftat lite. Ja. Länkskatten är ju kvar från den tiden då den föredragande Axel Voss ville att just länkar också skulle beröras. Så att det var ju flera långa förhandlingar innan vi fick ett tydligt undantag som sa att länkar inte berörs. Och att vi fick en tydlig formulering som klargör att om artikelns titel är i länken så berörs inte det heller. Alltså det är inte bara länken utan även titeln som inte berörs. Så att det var inte givet från början, och det är därför begreppet länkskatt finns. För att under lång tid så var det en risk att även länkar skulle omfattas. Men då är frågan, vad är en länk? Det vi har idag är rika länkar. Alltså en länk med en liten förklarande text och en bild som gör att användaren vet var de klickar sig. Det vi hade för är vad jag kallar blå länkar, som förr i tiden kallades länkar. Det vill säga en blå text med en underline. Och det som händer nu är att länkar till nyheter, om de inte har skaffat licenser, går tillbaka till blå länkar. Och länkar till alla alternativa nyhetskällor förblir rika länkar. Så om inte Google och liknande skaffar licenser, så får vi alltså ett nät där användarna lockas att klicka på andra nyhetskällor än tidningsförlaget, som det är bara förlagen som berörs av den här nya rättigheten. Och om man tittar på hur det gick i Tyskland som inför den här lagen, så såg man att Google News plockade bort de rika länkarna till tidningsförlagen tills tidningsförlagen gav Google News en gratis licens. Så då fick vi nästan rättigheten, men vi fick inga pengar till tidningsförlagen, och det tog bara lite krångel. Plus att givetvis alla konkurrenter till Google News inte nödvändigtvis har den gratislicensen. I Spanien så ändrade man så att man inte fick ge bort gratislänkar, där finns inte Google News idag. Så effekten där man testat i två stora länder är att det inte funkar. Och då blev lösningen att trycka upp det på EU-nivå och hoppas att det funkar bättre där. Snabb replik, Annika, ja. Ja, och sen så tänker jag att en sak som du missade där, som också är en väldigt långtgående konsekvens, är någonting som jag ändå är lite förvånad över att ni helt enkelt supportar artikel 11 överhuvudtaget, är helt enkelt att de licenser som Google kanske då gör med stora mediehus, att det blir bara de kvar. Och så länge man inte har licenser med dem, då blir det ju sånt innehåll som man får gratis. Och vad är det för innehåll då? Det är fake news, det är propaganda. Det är sån typ av innehåll. Och såna här ortstidningar, små ortstidningar i Sverige. Ska de göra licenser med Google? Okej, när då? När finns den möjligheten och den transaktionskostnaden för Google att göra licenser med alla små tidningar ute i landet? Så att, och ni som då representerar helt enkelt alla medier. Och inte bara de stora mediehusen. Det här är bara för de stora mediehusen. Så att ni som representerar de små, ni borde ju verkligen vara emot det här artikel 11. Så att jag tycker att ja, det känns som att inte alla konsekvenser tas med sig. Men ger Jan är ansatt från två håll här. Vi ger honom en chans att svara också. Jag sitter mellan. Ja. Så strategiskt du satte dig där. Ja.
Nej, men jag tror inte det. Jag tror man överdriver. För det första så är det ju inte att det licensfria utrymmet finns ju kvar. Alltså det vill säga att dela länkar. Vad, blå länkar då som Mattias kallar. Ja, men det behöver det ju inte vara. Det finns ju, det är ju, det finns ju ett undantag. Det är ju enstaka ord och kortare utdrag som är okej under den här utdragsrätten innan. Hur korta utdrag då? Ja, men väldigt korta. Men alltså det är ju återigen som jag sa tidigare att vad är väldigt korta? Ja, men det är ju det de här två åren och så småningom domstolar får avgöra vad det är. Så en oklar framtid? Ja, och det är fullständigt normalt att det är oklart. Ett direktiv eller en lag kan inte detaljstyra det där. Marknadsföringslagen säger att all marknadsföring ska vara schysst. Punkt. Ja. Det är inte så mycket klarhet om jag sitter på reklambyrå till exempel. Nej, men det har vi fyllt med innehåll. Vi släpper in Sanna. De små då kan man säga, eller vad jag gör med det här, det är ju naturligtvis upp till varje. Och som sagt var att om jag väljer att dela det måste vara upp till respektive mediehus. Och det är väl också det, de här två åren, att här får man försöka hitta en lösning som jag säger och upprepar igen, som ska funka för mediehusen, det ska funka för Google, det ska funka för Facebook, det ska funka för användare. Men det måste ändå vara jag som står för innehållet som också kan vara med och bestämma över det innehållet. Okej, Sanna. Ja, alltså det är min reflektion över det här är igen det att nu tror vi att internet är statiskt. Att det ska se ut som det gör nu. Att det är bara Googles sökmotor som ska fixa det här. Om vi går till, du nämnde ju Napster. Och det var ju exakt samma diskussion då också. Nu kommer internet dö, nu kommer vi inte få dela någonting och det var dittan och dattan. Napster är en direkt effekt av Napster, det är iTunes. Och det var det som sen faktiskt fick musik på internet och sen som blev Spotify. Och det är därför jag blir lite ledsen eller lite trött på när man hör exakt samma sak, inte riktigt 20 år senare, men nästan 20 år senare, fast nu någon annat. Och det är just det här, man måste att nu ger vi en rättighet. Den kanske för min del skulle varit bredare skulle jag säga, för jag tycker alltid det är problematiskt när man ger för snäva rättigheter om man nu ska införa en ny rättighet i en lagstiftning. Men det betyder inte att det inte kommer komma nya, kanske även bättre alternativ, lösningar som kanske gör att vi blir mer upplysta och kanske slipper fake news, vad vet jag. Men du säger utan Napster inget iTunes? Inte så snabbt som det gick sen. Nej, för då, man skulle kunna vända på det och säga att det var tur att Napster kom, annars hade vi inte haft några legala lösningar. Ja, absolut. Jag är överlycklig till att det var. Okay. Men samtidigt så måste man ju också tänka på att Google News är gratis för användarna och Google tjänar inga pengar på Google News. Kan det verkligen vara sant? Du, ursäkta, men det låter, jag behöver göra en smälltest på det. Har du sett reklam på Google News? Jag ser ingen reklam. Jag har så mycket adblocker installerat. Nej, men om du tittar på Google News så kan du se att det inte finns någon reklam där. Men Google har ganska mycket reklam på andra ställen. Google tjänar pengar, det kan vi vara överens om. Ja, det var inte det jag sa. Nej. Jag sa att Google tjänar inga pengar på Google News. Nej. Men då menar du att Google tillhandahåller Google News som en ren tjänst till medborgarna och inte för att tjäna pengar. Och inte för ett sätt att dra in till sökmotorn på andra sätt. Precis. Okay. Och det gör ju också att om det inte heller finns en affärsmodell så finns ju inte heller pengar att licensiera. Och var det någon som ville ställa en följdfråga? Och sen så också så är det så här att tidningshusen älskar ju Google News. Det driver massa trafik till deras artiklar. Och speciellt de mindre ortstidningarna. Det driver massa trafik till dem. Vi låter så att, Emanuel i Spanien där man har helt enkelt stängt ner Google News eftersom att inte man fick waiva den här rätten till ersättning. Där försöker man ju få bort lagstiftningen. Därför att tidningshusen vill ha trafik till sina artiklar. Hur ska annars folk hitta deras artiklar? Mm. Och det är ju en bra grej. Emanuel, sen ja. Det finns en risk. Ja, egentligen har jag en fråga. Men jag kan väl passa på att sticka in då. För att det är de exemplen du som tar upp är ju det som är viktigt när man ska försöka förstå den här länklicensen då, som vi kanske kan använda som ett begrepp som är mer rättvist. Att, ja, men dels att i Spanien då när man tvingade Google att betala om man skulle fortsätta göra utdrag så lade Google News bara ner sin tjänst. Och i Tyskland där man gjorde en utformad lagen som var mer lik det som är i direktivet nu, där man tillät mediehusen själva att välja om man ville waive their rights eller inte att
helt enkelt låta Google indexera, så har det ju slutat med att alla mediehus i princip har sagt ni får det gratis Google ändå, trafiken blir för viktig för oss här. Så den är ju, det är ju det för mig, så är ju hela egentligen artikel 11 en parentes. Jag fattar inte varför man lobbar för den. Kanske är det för att den har blivit så urvattnad i sin nuvarande form, men den kommer ju ha väldigt liten betydelse, och det är ju obegripligt också för mig att man jobbar så hårt för det när man då samtidigt har, vet inte, tidningsutgivarna har ju haft egna kurser liksom, hur man hjälper mediehus att synas i Google, på Google eller på Facebook och så vidare liksom. Och så nu, och det finns liksom superenkla sätt att bara blockera sig bort från Google med, genom robots.txt till exempel. Så behöver man inte ha det här problemet om man tycker att det är ett problem, så att säga. Så vill man vill ha kakan och äta den? Ja, det är ju att man, för mig så framstår det att här har vi fått en möjlighet att ha en extra inkomst, och man är ju dum om man inte tar den ungefär. Mm, okay. Men det blir ju, ja. Men det jag ville fråga Google egentligen då, det är min analys av hela situationen i alla fall. Tack, varsågod. Det jag vill fråga Google var ju... ser ni det också, alltså, för du pratar bara om Google News nu, ser ni, det här, ni ser inte att det här inkluderar även sökresultaten, eller vanliga sökresultaten? Jo, det kan ju dyka upp säkert på sök också. Dyka upp, vad menar du? Alltså resultaten, länkarna, från nyheter. Länkarna till vissa artiklar. Mm. Ja, det gör det ju väl oftast. Ja, precis. Ja. Men Google News är ju renodlad, ja, precis. Men det kommer ju alla nyhetsartiklar som dyker upp i ett organiskt sökresultat innefattas väl av artikel 11 också. Mm. Ja. Ja. Och där är ni ju kommersiella. Jan, vill du... Ja, fast det beror på vad man söker på. Det kanske inte är någon som har köpt sökordet tågolycka i... Alltså ni menar alltså, att det inte är en kommersiell text förutom några annonserade länkar överst på? Ja, där man köper keywords. Det är så Google tjänar pengar i sökmotorn. Men det finns ju en större kontext av att ni är kommersiella. Det måste ju kunna med igen då. Ja, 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 absolut. Även om det inte är keywords. Ja. Nu säger farbror stopp i klassen här. Jag tror Jan är den som står på tur och får prata. Väldigt kort bara. Men det är lite det handlar om. Hur mycket man ska få dela utan att ta dela. För att vad man vill åstadkomma är ju en balans. Det vill säga, det är klart att vi vill synas eller nyhet ska vara i sök. Men... man vill ju få en förflyttande, det vill säga att man vill att läsaren för att ta del av hela artikeln också ska besöka mediehusens hemsida. Det är det handlar om. Och om de inte gör det så vill ni att Google åtminstone ska betala för innehållet. Ja, men om man stannar kvar, det vill säga att om jag kan ta del av tillräckligt eller för mycket på Google eller på Facebook, då besöker jag ju inte ursprungskällan. Mm. Och då får ju ursprungskällan inte del av intäkterna. Jag tänkte bara lägga till en sak när vi ändå pratade ersättning. För nu pratar ni igen bara Google, mediehusen. Mm, och så har ni glömt den tredje personen som är involverad i det här, som också får pengar. Och det är journalisten. Så det är liksom, det här är ju fortfarande en lösning som är faktiskt i flera led. Och vi får inte glömma att journalisten inte alltid får pengar på några andra sätt. Så jag vill bara Lysa om det också för främst publiken, eftersom vi andra kan det. Och ska man spinna vidare på det här med journalisten, så fanns det alltså explicit i 11 att en del av pengarna för den här rättigheten skulle gå till journalisten. Sen ströks det i slutförhandlingarna av exakt samma människor som propagerat för 11 hela tiden. Så att journalister får så mycket pengar som de lyckas i de här två års implementering förhandla sig till. Men de har ingen absolut rätt till pengar från de här pengarna som går till förlagen. Det var ett förslag under lång tid att de skulle få det. Och det är därför väldigt många journalistorganisationer backade artikel 11. Och nu är de så protkommittade att de inte vill dra sig ur det stödet. Men läst Internationella journalistförbundets stöd för artikel 11, så kommer ni se att det är betydligt svagare nu när de inte har någon garanti att de ska få pengar än vad det var i den versionen där de fick pengar. Men för att svara på Emanuels fråga, varför? Jo, för 130 år sedan ungefär, när Bernkonventionen skrevs, så sa man: vi undantar nyheter från upphovsrätt. Nyheter har så stort samhällsvärde att det sprids att det inte ska finnas upphovsrätt på nyheter. Sen dess har förlagsindustrin lobbat för att få upphovsrätt eller närstående rättighet på nyheter. Det har tagit dem 130 år ungefär, men nu är vi där. De har lyckats komma i kapp att ändra på någonting som vi beslöt för i slutet av 1800-talet. Och när de väl har den här rättigheten, då kan de ju börja diskutera hur den ska användas i olika sammanhang och hur man kan tjäna pengar. Men steg ett är ju att få rättigheten, och sen steg två är att se hur de kan kapitalisera på den. Så det är inte ett dugg konstigt att de vill ha den här. Och det är också viktigt att hålla isär det här från implementeringen i Tyskland och Spanien. För det jag inte sa innan är att skillnaden nu är ju att i Tyskland och Spanien så handlar det om nyhetsaggregatorer. Vilket är ett fint pluralistiskt ord för Google News, som är i princip den enda sådana aktören. Men i det här förslaget så är det i stort sett alla kommersiella plattformar som berörs. Det vill säga Facebook och Twitter kommer också beröras av artikel 11. Det vill säga att när användare på Facebook lägger upp en text, så kommer Facebook antingen behöva en licens
för att göra en rik länk som de gör idag, eller så kommer de få gå tillbaka till en blå länk eller en blå länk med ett kortare utdrag som kommer vara ett par ord. Så att det är ju inte bara så att det är Google News och Google Sök som berörs, utan i stort sett alla kommersiella plattformar som vi använder dagligen kommer göra länkar mindre fattiga om de inte känner för att ge pengar till tidningsförlagen. Jag tänkte fråga Elisabeth om vi ska prata lite artikel 13 igen då. Att vi här på Internetstiftelsen har drabbats av liknande filter redan idag när vi har laddat upp den här typen av sammanhang till exempel. Det kan vara någon som har med sig en presentation och i den presentationen så ligger en upphovsrättsskyddad bild eller ett upphovsrättsskyddat videoklipp eller kanske lite musik som är upphovsrättsskyddad. Hur ser du på det att om jag laddar upp min semestervideo där jag har suttit på ett café i Spanien och i bakgrunden så spelas det musik som är upphovsrättsskyddad. Är det rimligt enligt din organisation att mitt klipp ska blockeras? Eller var någonstans ska gränsen dras för vad som är så att säga? I USA har man något som kallas för fair use. Vi har ju inte motsvarigheten riktigt här. Hur skulle du tycka att det här kommer att lösa sig för oss vanliga i publiken? Nej, men alltså, jag kan inte svara annat än nej på din fråga, för du verkar ju vara så här internetgalning, liksom, motståndare mot all teknisk utveckling. Alltså, det är inte meningen att man ska straffa privatpersoner som på något sätt laddar upp sitt eget semestermaterial. Verkligen inte, utan återigen, vi erbjuder ju licenser som gör att man får använda musiken och att den avräknas. Alltså, vi levererar data och man matchar den här datan mot användningen och sen så får den som har skapat musiken betalt. Mm. Det är liksom, det är så det går till. Det är för att vi vill att folk ska använda musik. Så vårt första igen då, det är ju inte att materialet ska stoppas. Men det kan ju bli en konsekvens såklart. Men blir inte det något av en utpressningssituation då? Antingen så tecknar ni licens med oss eller så blockerar vi allt som har med oss att göra. Om jag är, vi säger att det inte är Google då, utan en annan videotjänst där folk kan ladda upp upphovsrättsskyddat material. Om jag väljer att inte teckna licens mer så blir jag ju tvungen att blockera, annars begår jag ett brott i det här nya direktivet. Jo, men alltså, har man en affärsmodell som bygger på att man sprider upphovsrättsskyddat material, då ska man ha en licens. Fast om affärsmodellen inte är att man sprider upphovsrättsskyddat material, utan affärsmodellen är att man sprider användargenererat material. Mm. Och då måste man ju förhandla. Alltså det är alltid en förhandlingsfråga. Det är precis som jag är inne på. Allting måste ju liksom, det måste vara proportionerligt, det måste vara fair på många olika sätt. Och precis som Sanna säger, alltså man måste ta med användarnas möjlighet att få tillgång till det materialet, man måste ta med tjänsternas möjlighet att göra affärer, att växa på marknaden, och upphovsrättsinnehavarnas rätt att säga nej eller ja, eller att få del av intäkterna. Så det där är ju, alltså, när man har en kommersiell förhandling på schyssta villkor så är det där en stor del av det man diskuterar. Vill ni ha fri tillgång till all material, kostar det sig. Är ni en kommersiell tjänst som bara laddar upp det och det, då kostar det så. Har ni inte tillräckliga tekniker ännu för att kunna matcha innehållet, då kostar det så. Mm. Så men det känns som att det finns ganska många osäkra parametrar. Vi pratar om att det är 2 år under den tiden ska det förhandlas och då ska det lösas ungefär som allting löser sig när Storbritannien valde att gå ut ur EU, och 2 år senare så är allting frid och fröjd. Har vi inte en risk att det finns att det blir kaos även i de här förhandlingarna? Jag tror att man har byggt in ganska mycket säkerhetsventiler för att man inte ska komma dit. Det är ju dels liksom implementera nationell lagstiftning, sen de här stakeholder-dialogerna som ska hållas mellan alla parter, där man också kommer kunna ventilera den typen av problem. Och sen så är det ju till syvende och sist förhandlingsfrågor. Mm. Och vi är inte alls intresserade av att censurera material eller blockera eller någonting sånt. Vi är intresserade av att licensiera. Mm. Mattias? Ja, när vi diskuterade det här i trilogerna så sa vi att om nu alla vill licensiera sitt material, är det då rimligt att också säga, eftersom vi säger att plattformen är skyldig att försöka teckna licenser, att även upphovsrättsinnehavarna ska ha skyldighet att försöka teckna licenser? Det har de inte. Det finns bara skyldighet på ena sidan i det här. Och det beror på, ganska explicit sagt av förhandlare Axel Voss från tyska CDU, att filmindustrin vill inte alls ha licenser. De vill blockera sitt material så att folk går på bio. Så att musikbranschen har licenser, det är fine. Filmindustrin är inte där. Mm. Och eftersom direktivet måste gälla samma för alla typer av upphovsrätt, så kan vi därför inte ha någon skrivelse som på något sätt gör att även upphovsrättsinnehavarna har en skyldighet att anstränga sig för att få till licenslösningar. För att det är inte så att alla upphovsrättsinnehavare vill ha licenslösningar. Sanna, du får ta mikrofonen av din kollega. Ja.
på något sätt tycker jag ändå vi måste gå tillbaka till kärnan. Alltså, här snackar vi om någon kreatörs saker. Alltså det kan vara musik, det kan vara skådespelare, det kan vara en journalistartikel, det kan vara en fotografs foto. Och här tycker vi att nej, men det är lugnt, ta ni det och bara använd det. Medan någon annan säger nej, det är inte alls lugnt, utan det här får ni inte göra. Men vi måste ju ändå tillbaka, det här är någon annans kreation som vi faktiskt har gett ett lagligt skydd till. Och det är där som är basen, och sen måste vi lösa det på något sätt. Och vi gör det i vissa sammanhang, men inte i andra. Och det är också det den här lagstiftningen går ut på. Så glöm inte upphovsmännen. Mm. Emanuel, du viftade med handen. Ja, men det är ju inte det som är frågan här. Det är ju inte det som någon har kritiserat. Alltså, jag vet inte vem du hänvisar till när du säger det. Att det är frågan. Vem är det som är kritisk till det? Jo, men nu när vi var inne på det här att men gud, tänk om det kommer en musiksnutt i den här hemmafilmen på Google och den filtreras bort. Ja, men det är faktiskt ett upphovsrättsligt material vi använder i den bilden. Vi behöver egentligen ta bort det redan som det är nu. Så enkelt är det. Det är redan gällande rätt. Men då ska det vara en rättighet att men den ska få ligga kvar. Jag tycker det är bara konstigt tänkt för mig. För jag tycker men du pratar om en juridisk verklighet. Och den är ju, skulle jag säga, ganska långt från hur verkligheten ser ut på internet. Vet, folk... det här är ett sätt att liksom få in där juridiken faktiskt säger att det är. Mm. För att igen då, så är det inte heller någonting som jag hör någon prata om. Det som jag hör någon prata om är ju däremot när det är ett intrång, men det finns ett undantag i form av att det är en parodi eller det är en rimlig kritik eller vad det är för någonting. Eller det kanske är att någon bara har råkat gått förbi ett café som spelar musik och så liksom fångas det ändå upp, så att säga. Det är ju det som är problemet. Det är du med på. Det är viss del är också problem, men där finns det ju också, som vi ändå har fått en förklaring här, när ni, vad heter det? Content ID. ID. Att man liksom faktiskt tar igenom allting och sen så går man ju till rättshavarna som faktiskt tittar på det här, och de har ju många gånger koll. Ni har ju era egna funktioner. Jag har fått, nu var det några år sedan jag tittade på det och fick en beskrivning och visat live det. Men det var ju jätteavancerat för de här sakerna redan då. Men det gäller ju just nu. Google som enligt egen utsago då har lagt 100 miljoner på att utveckla det här. Jag som har en liten startup, jag kanske inte har 100 miljoner dollar du att lägga på ett konto. Du omfattas ju inte heller av regleringen. Nej, men ganska snart gör jag det. Efter ett par år gör jag det. Det finns ett undantag i regleringen som gäller i 3 år efter starten. Sen så är man där. Ja. Eller? Ja. Ja. Precis. Så efter 3 år, och om jag inte då har 100 miljoner dollar att lägga på Content ID eller motsvarande mjukvara, vad gör jag då? Då får du ta en ny affärsidé. Ja, just det. För det är så. Tillbaka till basic. Vi har gett en rättighet till någon. Vi kan inte bara ta bort den. Då måste vi ta bort lagstiftningen också på ett annat sätt. Nu måste jag låta Jan komma in. Bara mikrofonen bara. Kort kommentar till det att även det finns ju ett undantag. Det finns ju inget obligatoriskt krav på filter ens efter 3 år. Nej. Det är ju storlek och då kanske du har ett hyfsat bra notice and takedown system. Det uppfyller du kraven med. Vad säger Mattias om det? Nej, notice and takedown uppfyller absolut inte kraven. Det är väldigt tydligt. Du behöver ensure the unavailability of the content. Den svenska översättningen kommer typ i dagarna, så att sen kommer jag kunna sluta säga det på engelska. Men att säkerställa icke-tillgänglighet är inte takedown, utan det ska aldrig dyka upp. Och även om du skulle säga att säkerställa icke-tillgänglighet är skulle räcka med notice and takedown, så går du sen till punkt 3 som säger att om någonting kommer upp och du tar ner det, så måste du säkerställa att det inte kommer upp igen, vilket vi kallar notice and stay down, som är en stor skillnad från dagens regim. Det vill säga att även om det skulle vara så att punkt 2 i artikel 13 inte kräver filter, så är det uppenbart att punkt 3 i artikel 13 kräver filter. Det vill säga, om någon uppmärksammar dig på att material som är på deras plattform är olagligt, så har de skyldighet att ta ner det och se till att det inte dyker upp igen. Och enda sättet att se till att det inte dyker upp igen är med filtrering. Annika, delar du den beskrivningen? Mm, absolut. Du har ju, jag vill inte säga att du sitter på 2 stolar, för det gör du inte, du jobbar på Google. Men du har en intressant bakgrund då, som jobbar på Google, som har jobbat som jurist inom på upphovsrättssidan. Håller du med om domedagsprofetierna här? Är det slutet för Google News, och är det slutet för att visa länkar i sökresultatet? Ja. Och är det slutet för YouTube? Vi stänger ner YouTube. Ja, faktiskt så kan det vara så illa. Och jag antar att min bakgrund på skivbolag och så, och även musikförlag,
också gör ju att jag har ju också en inblick i hela den här som startade hela den här artikel 13-debatten, den här så kallade value gap. Och där var ju också väldigt intressant. Du får förklara för publiken vad okay. value gap är. Det var, value gap var ju alltså lobbying, hård lobbying från musikindustrin, att det var en stor skillnad på vad YouTube tjänar och vad den lilla artisten tjänar. Det var ett value gap som måste korrigeras genom att plattformarna ska vara tvungna att skaffa licenser. Att de ska dela med sig av kakan helt enkelt. Dela med sig av kakan och sen så också att de här att de måste skaffa licenserna gör ju att de blir att plattformarna blir en sämre förhandlingsposition och helt enkelt rättighetshavarna kan ta ja, hur mycket betalt som helst. Så det var ju helt enkelt grundgrejen, men då så gick ju YouTube ut nu i höstas och sa så här: okej, ni säger att det är en value gap, ni säger att ni får för dåligt betalt. Vi vill ju att lyfta sekretessen på våra avtal med rättighetshavarna och visa allmänheten, visa lagstiftarna hur våra avtal ser ut. Varför omfattas de av sekretess till att börja med? Ja, det är ett kommersiellt avtal. Ja. Behöver ju inte. Nej, men jag bara tänker man hade kunnat publicera det från början. Jo, men man ja, men det är så det fungerar helt okay. enkelt. Och rättighetshavarna vill inte visa lagstiftarna de här avtalen. Så det säger ju ganska mycket om var ligger value gap. Elisabeth, jag tittar på dig som rättighetsinnehavare. Stämmer det här? Har aldrig fått en fråga. Nej. Så det kan inte jag svara på. Nej. Har aldrig hört att en rättighetshavare har fått en fråga heller. Okay. Jag har inte fått frågan, utan vi har ju gått ut. Det var ju en Larry Cohen på YouTube som gick ut till de stora bolagen och sa det här. Så det här har ju skett. I USA på en okej, okay, det nivå. Kanske snarare skett mot bolagen direkt det, snarare det är mot en marknad. Ja, absolut. Ja, men precis. Ja. Emanuel, vill du säga någonting? Annars byter jag ämne nu. Ja, men jag anledningen att dels att jag är med i den här panelen är ju för att lyfta upp, alltså för att det känns som att den här debatten bara seglar iväg, precis som du är inne på, som jag tycker att du seglar iväg. Och så jag försöker vända frågan tillbaka till dig igen då, för att det man gör som journalist, man försöker få svar på olika frågor. Men inte gärna till dig också, men allra mest dig, som du är oberoende, du har inte någon liksom uppdragsgivare i bakgrunden. I det här fallet så representerar du att du är professor och att du är advokat med immaterialrätt och så vidare. Alltså, om vi bortser då från det absoluta problemet med upphovsrätt och att det sprids så att folk inte får betalt och alla de där grejerna som jag ändå vill påpeka igen att alla är överens om. Du som jurist i det här fallet då, ser inte du att det här direktivet, eller kan inte du vara orolig utifrån hur det är liksom formulerat, det här direktivet, vilka konsekvenser det kan få för samtalet, för ja, kritiken, för den allmänna debatten? Alltså om vi ser från det, inte bara utifrån att upphovsrättsorganisationen inte fått lika mycket betalt som de kanske borde få, utan vi ser på det från ett samhällsperspektiv och ett yttrandefrihetsperspektiv, alltså är du orolig där? Kan du se någonting som blir problematiskt? Både ja och nej, men det som jag också har skrivit och som du säkert också läst också i, jag har ju skrivit två inlägg i Fokus, och det första då var jag ju kritisk på mot artikel 13 att vi har filtrering, men det har ju ingenting med upphovsrätten att göra, utan jag menar att ska man då låta en privat part, alltså ett företag, göra en bedömning, så borde man satsa det kanske på först när vi inte har någonting för allvarliga brott, till exempel barnpornografi, terrorrelaterad rapportering och sådana saker. Och det är jag väldigt uttryckt att jag tycker det är fel väg att gå. Däremot så inte jag några problem att man har det, till exempel tredje part som gör det, behöver inte alltid vara domstol. Så till exempel, nu sitter vi på Internetstiftelsen. Ni har ju ett väldigt fint system när det gäller domännamnshantering. Hur du då hanteras av tredje part om någon då registrerar en domän som tillhör någon annan som är snarlikt namn eller liknande. Och det där är snarare, om man vill ha filtrering, att man går den vägen, att det ska vara någon annan som bedömer, men inte att det ligger på privata aktörer. Och det har jag varit mot från början. Kort svar då, Emanuel. Jo, men det är det som är, för då hör, det är det jag hört dig säga hela den här tiden, att du är kritisk mot de här sakerna. Alltså det är ju det som är kärnan i den externa kritiken också. Det är ju inte mot att upphovsrättshavare ska få betalt, utan just hur det är formulerat med vilka det är som ska ta ner det med materialet och så. Men ändå har det varit väldigt, du har ju inte uttryckt den kritiken så att säga, publik. Jo, det har jag. Du kan läsa mina artiklar, som journalist borde du göra det. Och jag har varit jättetydlig där. Och jag vet inte vad du får från att du inte har läst det, om du nu har tittat då på vad jag läst. Däremot så tycker jag fortfarande att den diskussionen vi håller på med,
den är att vi är antingen åt ena sidan eller andra. Och blir det nu att det blir en filtrering, så finns det då vissa mekanismer som ska liksom mjuka upp dem, säger så. Men som jag också sagt från början, vi glömmer den första delen. Om man faktiskt förhandlar licensavtal, så kommer vi inte till filtreringen på det sättet. Så det finns redan inbyggt, och man har försökt att bygga in. Sen så tycker jag principiellt nu, det kommer sannolikt genomföras någon slags filtreringsbestämmelse. Och där tycker jag principiellt att det ska inte ligga på privata aktörer, utan här kunde man lyfta till ett annat steg om man nu vill ha det. Mattias, kort. Ja, jag tar den. Jag är också besviken på debatten som har förts. Jag tycker inte den var särskilt konstruktiv de senaste 1,5 åren. När kommissionen la sitt förslag, så var det på grund av att en tysk kommissionär med kopplingar till CDU, med kopplingar till tyska förlagsindustrin, så till att få ansvaret för det här direktivet. Och helt enkelt så till att 11 kom in och sen 13. Däremot när han hamnade i parlamentet, så var det en konservativ parlamentariker från Malta som fick ansvaret, Reza Komedin-Kaşia. Hon spenderade ett år med att prata med alla stakeholders, prata med akademiker, prata med civilsamhället, och la sin draft report, sitt utkast till betänkande. Förlåt, det är lite knepigt för mig att köra dubbelt. Ja. I alla fall, i det betänkandet så fanns det i artikel 11 en ersättning av nya närstående rättigheten med en presumtionsrätt om att tidningsförlag skulle kunna förutses företräda sina rättighetsinnehavare, alltså författarna av journalisterna och så vidare. Och i artikel 13 var helt ändrat till att bara handla om att försöka hitta licenslösningar och ingenting om filter. Det här var väldigt förvånande för oss som stod ganska långt emot ursprungsförslaget, för att det här var bra genomarbetat, en bra grund för fortsatt diskussion. Problemet var att sen blev det parlamentsval på Malta, hon ställde upp och blev invald i det maltesiska parlamentet i förhoppning om att bli minister, och lämnade parlamentet, och sen togs förhandlingarna över av Axel Voss, återigen från tyska CDU, som väldigt tydligt under det senaste året sagt att han vill ha en text som upphovsrättsindustrin är nöjd med. Och det är väldigt svårt att förhandla fram alla olika aktörers intressen när den ansvariga förhandlingarna säger att det är en aktörs intressen som ska avgöra slutresultatet. Så att skälet att vi inte haft den bra diskussionen som du vill ha beror på att den tyska förlagsindustrin har sett till att människor med deras intresse varit på rätt post för att driva deras linje, så att vi inte fått en bra diskussion. Det är jättetråkigt att ni fått den, men nu står vi med resultatet av den dåliga diskussionen. Och då är frågan, ska vi bara godkänna det för att det är så bra vi fick det? Eller ska vi stryka 11 och 13, gå vidare med resten som är helt okej, och sen börja om och titta på hur tidningsförlag och musikindustri ska göra med sina licenser för att de ska kunna tjäna pengar? Ja. Jag tror att lösningen där är väldigt enkel. Stryka 11 och 13, gå vidare med resten, och låt oss sen gå tillbaka och ha den här bra diskussionen som vi alla vill ha. Jan, du viftade där. Ville du säga någonting? Nej, bara snabbt kommentar till att det är döden för Google News. Så jag kan inte riktigt se om man får en kortare utdrag eller med ett mindre antal ord, att det på något sätt skulle vara döden. Okej, vad säger du om det, Annika? Ja, vi såg ju att det var döden för Google News i Spanien. Så att det finns ju ett praktiskt exempel på att det var döden. Mm. Ja, så att det återstår ju att se förstås hur det utvecklar sig. Jag tänkte lyfta perspektivet ett snäpp här nu innan vi släpper in publiken. Det drar ut på tiden. Jag har, efter att GDPR blev lag i EU, så har jag lagt märke till att ett stort antal amerikanska mediehus helt och hållet bara blockerar all trafik från Europa, för att de känner sig oroliga för vilket ansvar de kan tänkas ha för hanteringen av personuppgifter. Finns det inte en viss risk att vi gör samma sak igen här nu? Att vi sätter en lag inom EU som ska bli nationell lag, som kanske blir olika i olika länder dessutom. Var någonstans kommer att brottet att begås? Om det sitter en användare i Filippinerna och laddar upp video på ett amerikanskt bolag, YouTubes hemsida, ett gammalt fint ord, på en server som kanske ligger i Nordamerika, och sitter en användare någonstans i Afrika och tittar på den. Så internet är ju ganska fritt från geografiska begränsningar. Funkar ens nationella lagar för den här typen av begränsningar? Jag tittar främst på Sanna, och hon ser ut som ett frågetecken. Men jag tänker, jag kanske kan börja med Annika då. Börja med Annika och svara på det. Ja, alltså den här lagstiftningen påverkar ju inte någon från Filippinerna som laddar upp någonting och någon som tittar i Afrika. Utan det här påverkar ju bara europeiska medborgare som inte får tillgång till samma information som resten av världen får tillgång till. Och det är ganska oroväckande. Och för jag tycker att innan tiden drar ut här, att det drar iväg, att det är extremt viktigt att prata om just konsekvenserna. Vad är konsekvenserna för alla YouTubers out there som gör sina vloggar och hit och dit? Jo, helt plötsligt så är YouTube
ansvariga för allting som ingår i deras videor. De är alltså, och i sådana fall, eftersom att man, precis som du säger, man är ansvarig redan innan man har laddat upp det. Alltså, så man kommer ju inte ens ladda upp det om man överhuvudtaget är det minsta orolig att det finns ett upphovsrättsintrång där. Och det kan ju gå så långt som att en vloggare har en t-shirt på sig med en Adidas-logga. Mm. YouTube, vi vill inte ha att Adidas stämmer oss för det här upphovsrättsintrånget. Bort. Kommer inte ens upp på plattformen. Så då faller ju allt det här, alla de här mekanismerna som man har lagt in, att en YouTuber kan counterclaim och sådana saker. Men tänker, det finns ju inte ens. För klippen kommer kanske inte ens komma upp på plattformen. Nej. Och det är samma sak som bara så här, ja, vi har en licens med Universal Music för den här videon Despacito. Den mest populära videon of all times. Jag tror att den är streamad 5-6 miljoner eller miljarder ja. Gånger. Mm. Men i den, han står ju där framför någon graffiti. Och sen så har han också Adidas-märke på sin keps. Det har inte YouTube-licens för. Varför har ni inte det? Ja, eller hur? Varför har vi inte det? Jo, därför att de transaktionskostnaderna är extremt höga för YouTube att ingå licenser med. Precis allt och alla. Alla graffitikonstnärer, alla skulptörer här på stan som har gjort skulpturer som folk kanske går förbi när de vloggar. Det är en helt omöjlighet. Det är alltså 400 timmars videor som laddas upp på YouTube varje minut. Det är ofantligt. Men ni har ju lagt 100 miljoner på ett fantastiskt system. När det är på en sån scale så är det omöjlighet rent transaktionskostnadsmässigt att ingå licenser med precis allt och alla. Och det är det som är döden för YouTube och YouTubers. Att folks röster kan inte längre bli hörda på det sättet som faktiskt internet har tillåtit och någonting som alla här i demokratiska samhällen faktiskt embrace. Mm. Faktiskt Mattias, vill värna om den här yttrandefriheten som har kommit med YouTube. Och tack internet. Mattias, räcker det om YouTube flyttar sina servrar till Ulaanbaatar? Servrarna kan stå var de vill, det är inte det viktiga. Det viktiga är om de riktar sig mot den europeiska marknaden. Och hur avgör man det? Kan YouTube lägga ner sina, kan Google lägga ner sina lokalkontor i Europa och komma undan? Inte om de riktar sig till den europeiska marknaden. Det vill säga om de har annonser som riktar sig mot den europeiska marknaden och på något sätt riktar sig till den europeiska marknaden. Det enklaste sättet för att säkerställa att de inte riktar sig till den europeiska marknaden är att göra som tidnings, alltså, som saker vi sa idag med GDPR, att de helt enkelt blockar den europeiska marknaden. Men det här är en övergångsperiod. Oroa er inte. EU är unikt duktiga på att förhandla om immaterialrätter. Alltså i alla våra internationella handelsavtal så har vi ett kapitel om immaterialrätter. Så i samma ögonblick som vi har den här lagstiftningen på plats så kommer kommissionen i alla framtida free trade agreements som vi förhandlar om lägga in att givetvis ska andra länder också ha de här nya rättigheterna och de här kraven på filtrering. Så att det kommer vara en period när det här är olika Europa och resten. Men på lång sikt så kommer ju internet försämras inte bara i Europa, utan vi kommer se till att det försämras även i övriga världen. Okej. Okay. Eller förbättras beroende på syn. Jag tänkte, vi hinner med en eller två frågor från publiken också. Och då har vi, eftersom vi livesänder det här så är det väldigt viktigt att man talar i mikrofon. Finns det någon från publiken som vill ställa en fråga och i sådana fall gärna till specifikt vem i panelen? Otroligt, inte en enda fråga. Allting är glasklart. Jag tycker jag ser en tveksam hand där. Du kan få börja då. Det är bara att prata. Ja. Jag har lite svårt att förstå hur det blir. Och det kanske är självklart. Men jag skulle vilja se det framför mig. Alltså det pratas om blå länkar och vita länkar och korta saker. Kan någon bara liksom visa eller göra lite det vi pratar konkret om när vi pratar om länkar, det är att när du söker på Google, antingen om du gör det på vanliga sökmotorn eller om du gör det i Google News, så får du ju inte bara en blå länk som det kallas, alltså en mening med kanske en titel som är blå och understruken, utan i många fall ser du kanske också en liten bild för artikeln i litet format. Du kanske ser en liten ingress, en sammanfattning av artikeln handlar om, och att du gör det redan på Googles sida. Det är det som du pratar, som Mattias kallar för rika länkar, där man alltså har tagit delar av materialet från till exempel dn.se för att kunna visa dig redan på Google att den här artikeln som har det här namnet innehåller den här bilden och den här sammanfattningen. Det är det man pratar om som är skillnaden mellan
de här blå länkarna som då bara är text och så de rika länkarna. Man skulle inte kunna ta något ur ingressen om det inte är väldigt kort. Ja, det är väl en definitionsfråga skulle jag säga. Det ligger en mikrofon där. Ja, kortare utdrag, och det är ju det som måste specificeras vad det är, enstaka ord eller kortare utdrag. Men mindre än idag antar jag, annars finns det inte så stor mening. Alltså jag vågar inte svara på det. Alltså som Google News ser ut idag är ju ganska korta utdrag. Rätta mig om jag har fel. Jo, kortan idag. Om du läser skälen i direktivet så är det tydligt att det ska vara kortare än det som är praxis idag. Och om du tittar på implementeringen av den tyska lagstiftningen så tror jag att 11 ord ungefär var de kom fram till kunde vara rimligt. Vad specifikt? Ja. Det här kan se olika ut i olika länder. Vi kan få olika definitioner av vad ett kort utdrag är. Men det är tydligt i skälen till direktivet att det ska vara kortare än så som Google News och så som Facebook och Twitter gör idag när de klipper in utdrag ur artiklar. Då tar vi en till fråga från publiken. Där, det var din tur med kepsen där. Nu kastar, eller räcker över. Det går bra. Endera. Hello. Förlåt, min svenska är inte så bra. Inga problem. Men Google News dog i Spanien för att bara de skulle vilja inte betala. Varför skulle vi bry oss om Googles, hur mycket de betalade eller hur mycket de skulle betala för licens? Är frågan här om vi ska tycka synd om Google för att de var tvungna att lägga ner Google News i Spanien? Ja, och de sa att YouTube kostar så mycket, men för mig är det, jag är upprörd att det är lagligt, för även om Spotify finns med licens som är så inte så billigt för dem att förstå. Om du inte har licens skulle du inte ha företagsmodell som funkar. Varför skulle vi bry oss om Google funkar eller Google News funkar eller YouTube funkar? För ganska, jag kan svara först innan jag låter Annika svara. För ganska många människor betyder YouTube väldigt mycket. Men vi överlevde utan den förut. Mm. Ja, ja. Och vi kan överleva utan den. Vad säger Annika? Ja, alltså det är ju precis det här med yttrandefriheten och informationsfriheten. Eller snarare informationsfriheten Det är inte informationsfriheten. Jo, att faktiskt hitta. Nej, för att vi har ju ett användarperspektiv. Vi fattar att det finns ingen i Europa som bryr sig ett skit om Google tjänar pengar eller inte. Det är inte det vi säger. Vem ger Google rättvist att göra så? Vi har ett användarperspektiv som är, vi tror att användarna vill hitta nyheter på våra sökmotorer och på Google News. Och vi tror att det finns ett värde i att hitta nyheterna som man letar efter. Men för tydlighetens skull så gäller ju inte detta bara Google. För att sedan klicka vidare. Och det som du säger, att man klickar inte vidare, man nöjer sig med att läsa bara snippet. Men ni tar data från användare. Det finns ju massa bevis på supermycket trafik från Google News till de olika artiklarna. Men data från användare, är det inte värde länkbetalning? Förlåt, fanns det en fråga där? Vad sa du? Men ni tar data från användare, var de kommer från, var de går till, var de klickar. Är det inte värde länksbetalning? Det gör vi ju för att ge användarna tillbaka en så bra tjänst för dem som möjligt. Det fanns en fråga där bak, tror jag. Mannen i kavaj får börja. Försöker ta i någon sorts ordning, sen har vi det här fram. Nej, jag har en fråga då på, kan vi ge några exempel på någon sajt som då profiterar på några andra som vill ta bort? Det finns en nyhetstjänst som jag uppskattar väldigt mycket i Sverige som heter Omni. När vi har någon bild och så är det lite sådär. Tycker du då att den ska försvinna eller? Ta mikrofonen, tack. Inte några nyhetstjänster ska försvinna. Däremot så ska det finnas en större tydlighet med hur mycket man kan utnyttja utan att betala och vad som ska vara gratis. Jag tycker inte Google News ska försvinna heller. För jag bara säga om ni så tittade jag på häromdagen och den har ju inga problem under om den här regleringen går igenom. För de har ju inte referat, de har ju bara en rubrik och sen går man vidare. Sen är det inom deras tjänst, men det säger ju redan EU-rätten att det är tillåtet. De använder vanlig länkning på de det har ofta sättet. En bild i för sig. Vad sa du? De har ofta bilder i för sig. Ja, som de betalar för. Ja, de gör det. Okay. Ja, så, alltså om ni kommer ju inte påverkas överhuvudtaget av den här regleringen. Nu hade vi en fråga där. Väldigt konkret till Annika tror jag. Tvingar ni tidningar att lägga ut sitt material på Google News? Det vill säga att om Dala-Demokraten skulle vilja tacka nej till den trafiken som kommer från Google News,
Tvingar ni dem? Absolut inte. Det finns ett system som heter Robotext-protokoll som alla som kan någonting om internet känner till, det här protokollet. Alla tidningar i princip använder sig av det här. Och de kan alltså, alla tidningar kan styra exakt vilka robotar som ska hitta och indexera deras artiklar. Och det är jätteenkelt att gå in och se exakt vilka sådana här protokoll som varje tidning har lagt in. Så att absolut, tidningarna, det är helt i tidningarnas egna händer vilka artiklar de vill ska hittas av. Egentligen kan man säga att tidningarna skulle redan idag kunna ta bort allt sitt innehåll från Google. Absolut. Och Google skulle redan idag kunna ta bort allt innehåll från en specifik tidning. Ja, för ja. Det är så som tidningar så idag är det ett symbiotiskt förhållande med sökmotorer. Mm. Det är att man lägger in sina protokoll och säger det här innehållet vill jag ska indexeras, det här vill jag inte ska indexeras. Mm. Tack, då tar vi, du hade en fråga här framme, då skickar vi fram mikrofonen. Kasta eller vågar jag kasta? Ja då, den är tålig. Vi testar. Och den är mjuk. Tack. Jo, jag tänkte på det här med fair use och proportionalitet och så vidare. Att jag upplevde det som att det var ingen som riktigt ifrågasatte om att är det verkligen rimligt och proportionellt att upphovsmannen till något musikstycke som spelas i bakgrunden när man tar en hemvideo och lägger upp på Facebook eller på sin blogg och att de ska få ersättning i de fallen. Och jag tänker då också på, vi pratade, det nämndes satir, parodi, memes. Recensioner tänker jag på, att man ska kunna recensera en bok eller en film och kanske ha med en bild från filmen utan att någon ska ha rätt att kräva ersättning för upphovsrätt i sådana här fall. Det skulle jag gärna höra flera av er utveckla lite mer. Det är ju, vem vill börja och svara på frågan? Ja. Men det var ju två frågor där. Det ena om det, hur rimligt det är att man ska få betalt om det bara är någonting som är i bakgrunden och så. Och då får ju hänvisa till dig igen då, Sanna. Det är ju redan så att man har rätt att få betalt. Och det ska ju respekteras. Sen är det klart hur prislappen ska se ut och vad man tar betalt för. Det är en förhandlingsfråga. Och din andra fråga, nu får du upprepa den igen. Det kan jag svara på. Det var inskränkningarna i upphovsrätten. Ja, exakt. Och de är ju fortfarande giltiga. Det ska fortfarande kunna gå att citera, det ska fortfarande kunna gå att parodiera, det ska fortfarande kunna gå att recensera och göra, alltså som du sa, en recension till exempel där man har en bild från en föreställning eller en konsert eller någonting sånt där. Det ska fortfarande gälla. Men jag tänkte också bara säga att det här är ju två delar också, att vi har ju ett antal inskränkningar som säger till exempel att ja, men, används någonting i bakgrunden eller mindre del eller mindre bit av det så ska man inte betala. Men sen eskalerar det att det blir väldigt mycket. Alltså, och det här handlar om till exempel att det är väldigt många som ser det här och hör det här. Ja, men då slås det bort. För syftet med alla inskränkningar i upphovsrätten är att det ska vara liksom, att det ska kunna ske en, jag ska inte säga normal användning för det är lite olika från inskränkning till inskränkning, men det ska kunna ske en viss användning för att vi ska ha ett fungerande system. Men när ett verk eller en del av ett verk kan användas utan betalning i för mycket, ja, då ska det börja betalas igen. Vi måste ta och börja runda av. Om du ger micken till Emanuel så tänkte jag så här. Om vi nu förutsätter att det här går igenom i sin nuvarande utformning nästa vecka. Vad är best case scenario enligt dig? Om vi tittar 2 år framåt, vad har hänt? Vad har förändrats då? Jag tänkte sluta med något positivt här. Jo, men okej. Men best case scenario, det är ju verkligen att vi hade utvecklat artificiell intelligens till en sådan nivå att den på något sätt då kan stämma av emot högsta domstolar och våra framstående jurister kring hur man ska tolka vad som är en parodi och vad som är rimlig kritik. Och sen då blixtsnabbt så fort någon publicerar någonting då avgöra, är den här bilden på Stefan Löfven med lustig hatt, når det liksom verkshöjd för att vara en parodi eller inte? Ja, det gör det. Och så publiceras det och så är det inga problem så att säga. Det är då är det inte så stora problem om vi når dit faktiskt. Tack. Jag gillar ju det här igen med balans, att man faktiskt sitter och snackar med varandra. Och jag hoppas att best case scenario det är att både
om man säger så, internetjättarna som ni brukar kallas, men också upphovsmän och rättshavarna faktiskt taggar ner sig lite åt båda hållen. För båda gapar ju mycket, om man säger så, åt båda hållen. Och att man faktiskt börjar gå in mot mitten och kommer till ett system som fungerar för flera. Mm. Ja, vi anser att systemet fungerar redan idag eftersom att alla får betalt. Och att det här egentligen inte är nödvändigt. Men om det nu ändå blir lag om 2 år, vad är best case scenario enligt dig? Ja. För nu har du målat fan på väggen och många har målat fan på väggen och allting ska läggas ner och ingen tjänar några pengar och det blir världskrig och svält och naturkatastrof. Ja, men om vi går åt andra hållet, vad är det bästa som kan hända av det här? Ja, men eftersom att vi har ett användarperspektiv och tänker på våra användare och vill att de ska kunna se så mycket innehåll som möjligt, så gäller det väl för oss då att ha skaffat licenser med precis allt och alla. Och spenderat de ofantliga kostnaderna på det för att kunna behålla YouTube så som det är idag. Men det är ett affärsbeslut. Det här ligger ju liksom, det kan inte jag spekulera om. Nej, men det förstår jag. Men jag tänkte på dig. Ja, det är väl så det skulle få vara i sådana fall. Mm. Ja. Ja, nej, men det är ju bara att upprepa som jag sagt tidigare. Jag tror att, och det är ju en spännande tid de närmsta 2 åren, just som flera har sagt här också, att hitta lösningar som fungerar för hela marknaden eller hela internetsfären eller vad vi nu ska kalla internetet. Ja. Men förlåt, best case, är det att vi har hittat lösningar, alla är nöjda? Är det här sista gången vi hör någonting om upphovsrätt nu på internet? Nej, absolut inte. Och det kommer ju pågå under lång tid att man får. Men att vi har nått så långt att vi har hittat vad är best practice när det gäller filtrering. Vad är det för krav? Hur ska vi säkerställa att satir och memes och roliga gubbar fortfarande kan förekomma? Vad är ett kortare utdrag? Det är enkelt för användaren. Om jag klickar på Facebook-loggan så vet jag att det levereras en schysst länk och så vidare och så vidare. Så att ett antal frågetecken rätas ut helt enkelt. Mattias? Ja, det här med 2 år är väldigt flexibelt. Det tog 4 år för Sverige att implementera infosoft-direktivet. Så att vi ska inte vara säkra på att det är 2 år tills det är klart. För det går alltid förlängas och så. Både på hur AI-kommissionen blir. Så det kommer se olika ut i olika länder. Men best case är ju att tidningsförlagen inser att om man lägger allting under Creative Commons så kommer man runt den här onödiga regleringen som man tvingat på sig själv. Och så kan alla ta del av tidningsartiklar i mycket högre utsträckning. Så det är best case på 11. På 13 så är det lite mörkare. Best case där är att något tokigt land, förmodligen Portugal, implementerar det här väldigt snabbt och lustigt. Och sen så tas det till EU-domstolen medan alla andra förhalar processen. Så att EU-domstolen hinner titta på det här mot fördragen och säga att nej, det är faktiskt en generell övervakning i artikel 13, trots att de säger att det inte är det. För bara för att man säger att någonting inte är svart så betyder det inte att det inte är svart. Och därför så måste den strykas för den är inte giltig. Så att artikel 13 upphörs av EU-domstolen innan de flesta medlemsländer hunnit implementera den. Så att skadan bara drabbar de stackars människorna i Portugal. Tack. Okej, okay, best case om 2 år, då tror jag tror faktiskt precis som ni att det kommer ta längre tid än 2 år. Men när vi då är framme efter implementering och man har haft de här stakeholder-dialogerna och liksom resonerat sig fram till best case, att vi har en bättre avtalsförhandlingssituation, att vi också, för vi har bara pratat om 11 och 13 idag, men 14 är också jätteviktigt, att med hjälp av bestämmelser i artikel 14 har rätt att få ut data på hur musiken används så att vi kan kontrollera att avtalen följs. Det kommer också göra väldigt stor skillnad för musikskaparnas situation. Och att vi har större konkurrens på marknaden av musiktjänster som kan konkurrera på bättre villkor. Tack. Tack alla i panelen för att ni kom. Jag tänkte avsluta med att säga att jag tror och hoppas att best case är att om 2 år så har vi alla glömt det här seminariet och hela den här diskussionen vi hade om det, och vi har gått vidare med våra liv och internet fungerar ungefär som idag på samma sätt. Men det får vi verkligen se hur det blir. Tack alla ni som kom hit för att vara med och titta på seminariet. Tack alla ni som tittade över internet och tack naturligtvis till alla i panelen.